Max och Ruby. Ruby och Max. Max och Ruby. Ruby och Max. Max och Ruby. Ruby och hennes lillebror Max. Rubys regnbåge. Sådär. Åh, hej Max. Vad tycks om det jag har på mig? Det är en arbetsrock. Och en basker. Det är vad de kallar den här hatten. Vet du varför jag har det på mig? För att alla konstnärer har en basker på sig när de målar. Det gör dem mer konstnärliga. Det är som att jag har på mig en tänkamössa. Som man på sig när man tänker. Och jag vill vara som en riktig konstnär. Så jag kan måla något riktigt speciellt till mormor. Jag tänker måla en regnbåge. Trädgården! Nej, Max. Vi kan inte leka där ute idag. Det regnar ju. Du kan väl också måla någonting åt mormor? Här är din arbetsrock så att du inte får färg på dina kläder. Och här är din basker. Jag menar, du vill väl vara lika bra konstnär som jag, eller hur? Okej, nu är du redo att måla ditt mästerverk, Max. En regnbåge i massa böjda linjer och olika färger. Och de är alltid i samma ordning. Jag har alla mina färger framme. Men jag kommer inte ihåg vilken färg som kommer först. Att måla en regnbåge till mormor kommer bli svårare än jag trodde. Max? Max? Trädgården! Det är för regnigt för att leka utomhus. Av med stövlarna, Max. Upp med fötterna. 1, 2, 3. Bra! Max, jag kom precis på det. Röd är första färgen i regnbågen. Ser du? Håller du ögonen öppna som jag så kommer du på saker helt själv. Titta, ser du så mycket det regnar? Trädgården. Det är den perfekta dagen för att vara inne och måla en tavla till mormor. Varsågod. Så börjar vi regnbågen med den röda linjen. Precis som dina röda stövlar. Perfekt. Vad är nästa färg på regnbågen? Hur går det med din tavla? Max? Max, och vart tror du att du är på väg? Trädgården. Stövlar av. Och den här gången får du ligga still. Och av med sydvästen. Tack, Max. Kom igen, Max. Släpp taget om hatten. Aj! Oh, nu kom jag på det. Orange är nästa färg på regnbågen. Kom igen. Nu målar vi. Det var tur att jag väntade lite innan jag målade den orangea linjen. Annars hade färgerna blandat sig. Och vi vill väl att våra regnbågar ska bli perfekta, eller hur? Det var tur att jag kom ihåg att orange var nästa färgen på regnbågen. Sådär. Hur går det med din regnbåge, Max? Max?
igen. Max. Trädgården. Vi kan inte leka i trädgården. Det regnar. Och sen så måste vi måla klart våra tavlor till mormor. Stövlar av. Och så hatten. Inga hattrick den här gången. Släng hit en regnrock. Ja, din regnrock är ju gul. Det är ju nästa färg på regnbågen. Jag är ett färggeni. Bra jobbat, Max. Du är nästan halvvägs till en regnbåge. Nu är det min tur att måla en gul linje. Perfekt. Mormor kommer älska den. Men vilken färg kommer sen? Är det rosa? Nej, det är inte rätt. Är det lila? Nej, det är inte lila heller. Vi måste klura ut det här så vi kan måla klart våra regnbågar. Va? Inte igen. Trädgården. Titta på den där fina regnbågen. Vilken tur. Nu ser jag rätt ordning på färgerna. Grön, blå, mörkblå och lila. Nu kan vi måla klart våra tavlor. Mormor. Men hej, Ruby. Och hej, Max. Jösses, det där var ett riktigt oväder vi fick. Titta, mormor. De här har vi målat bara för dig. Det där är de vackraste målningar av regnbågar som jag någonsin har sett. Och färgerna är ju också helt rätt. Hur gjorde ni? Det var lätt. Vi tittar bara på en riktig regnbåge. Regnbåge? Var såg ni en regnbåge? Trädgården! Hem, duva, hem. Titta, Louise. Vårens första rödhake. Jag ser den. Välkommen tillbaka, rödhake. Vi ska bygga ett perfekt fågelbo till dig. Åh, nej. Flyg inte bort. Hon kanske tänker berätta för alla vänner om vårt fågelbo. Det är nog bäst att vi börjar. Perfekt! Hej, Max. Det är vår nu. Vet du vad det betyder? Det betyder att alla fåglar återvänder hem och vi bygger ett litet hus åt dem som de kan bygga ett bo i. Max? Vill du hjälpa till? Hungrig! Ja, vill du ha något att äta först? Ja, okej. Jag antar att fåglarna kan vänta medan jag gör en macka till dig. Du förstår, Max. På vintern så flyger många fåglar söderut för att hålla sig varma. Och på våren när det är varmt igen här så flyger de tillbaka för att hitta det perfekta stället att bygga bo till deras ägg. Så Louise och jag bygger det perfekta fågelboet till dem. Och det är så vi kommer få vårt fina djurbeboelsemärke. Hungrig! Max, en jordnötssmörgås. Precis så som du vill ha den. Hungrig! Hur går det, Louise? Är alla väggar uppe? Inte än. Det här är svårare än det ser ut. Ja, och huvudregeln när man bygger något är ju att läsa instruktionsboken. Bra idé, Ruby! Det står att vi ska sätta ihop väggarna A och B med sidopanelerna C och D. Okej, jag har A och B. Och jag har C och D. Och det ser ut som att de ska sitta ihop. Så här. Det funkar! För att
En kaninscout klurar alltid ut det. Hungrig. Okej, du kan få lite bär. Nu kan vi äntligen bygga klart vårt fågelbo. Hungrig. Okej, och var var vi? Jag håller ihop A, B, C och D här. Oj, förlåt Louise. Okej, nu fäster vi allt till golvet. Det funkar! Vi har oss ett fågelbo. Ja, nästan ett fågelbo. Vi får inte glömma taket. Hungrig! Max, hur kan du fortfarande vara hungrig? Du har ju redan fått en jordnötssmörgås och lite bär. Hungrig? Ja, okej. Du får lite solrosfrön. Nu borde Max klara sig lite tag. Bra jobbat, Louise. Du sätter på taket. Jajamän, nu sitter allt ihop. Nu behöver vi bara måla det. När kaninscoutledaren ser vårt fågelbo så kanske hon ger oss två märken. Ett för bygget och ett för målningen. Hungrig! Okej. Du har aldrig varit så här hungrig förut. Varsågod, Max. Och kom ihåg, tyst och fint för fåglarna, okej? Tack, Max. Nå, är vårt fågelbo klart? Inte än. Vi måste sätta på pinnen också. Det är som en välkomstmatta för fåglarna. Wow! Vårt fågelbo blev ju jättefint. Jag kan knappt vänta på att få höra de första besökarna sjunga. Samma här. Vi kan väl hänga den i äppelträdet? Jag har lite snöre här för att fästa den i kroken. Va? Det var lustigt. Jag är säker på att jag hade en rulle med snöre på bordet. Den är inte här under. Kanske på disken. Max! Kom ihåg att inte låta för mycket. Det kommer att skrämma bort fåglarna. Nu måste jag bara hitta det där snöret. Så, vad kan det vara? Det här bandet borde göra susen. Det är mycket finare än snöre, Ruby. Du har så rätt, Louise. Tror du att en familj med fåglar kommer bosätta sig i vårt fågelbo på en gång? Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Det här ser ut som en perfekt gren för vårt perfekta fågelbo. Hur vet du att den är helt perfekt? Det är den enda vi kan nå. Så sant! Wow! Nu kan vi bara vänta för att se vilka som flyttar in. Jag kan knappt vänta. Inte jag heller. Vi kanske skrämmer dem. Jag vet. Vi kan titta in från huset. De kanske kommer om de inte ser oss. Bra tänkt, Ruby! Jag ser inga fåglar än. Jag är säker på att de kommer. Vi kan ju ta oss ett glas saft medan vi väntar. Bra idé! Glas! Kommer på en gång! Att bygga ett perfekt fågelbo har fått mig väldigt törstig. Åh nej! Hör du vad jag hör? Hungrig! Fort! Vi måste stoppa Max innan han skrämmer bort vår fågelfamilj. Max, du skrämmer bort fåglarna! Ruby, vänta! Titta! Våra fåglar! De är här! Fåglarna kom inte bara för att de behöver ett nytt hem. De kom också för att de är... hungriga! Max lerkaka. Här får ni små blommor.
lite vatten så att de kan växa och bli stora och fina. Lerkaka! Jag vill att ni ska vara som finast för att mormor kommer hit. Och det finns inget mormor älskar mer än en trädgård full med jättevackra blommor. Lerkaka! Max! Max! Mormor kommer om ett litet tag. Och hon sa att hon är en smaskig överraskning åt oss. Lerkaka! Nej, är du gubbe lilla. Du kan inte baka en lerkaka nu. För vi ska snygga upp dig lite innan mormor kommer. Oj, usch. Kom nu. Vad du än gör, rör nu ingenting. Okej, hängslen av. Och händer upp. Skakar ur den där leriga overallen. Okej, nu ska vi hitta ditt ansikte under all den här leran. Usch, men oj, så äckligt. Vill du se hur smutsigt ditt ansikte var? Och hit med dina leriga händer. Okej, nu ska vi sätta på er lite rena kläder innan mormor kommer hit med sin smaskiga överraskning. Skynda dig, Max. Sådär, det där var mycket bättre. Nu måste vi gå ut igen och göra trädgården fin. Då ska vi se, vad måste vi göra mer? Åh, fågelbadet är tomt. Sådär. Mormor älskar att se fåglarna plaska och leka i fågelbadet. Och det är jag också. Lerkaka! Oj, det här duger inte. Fågelbadet är helt smutsigt. Vi vill ju inte att fåglarna ska bada i smutsigt vatten, eller hur? Sådär, det var bättre. Alldeles strax. Skulle du kunna ge mig slangen, snälla Max? Lerkaka! Va? Åh, nej! Okej, Max. Då får vi gå upp igen. Du kan inte se ut så där när mormor kommer. Ge mig din hand. Vi måste skynda oss. Jag måste fortfarande ställa fram lite saker innan hon kommer. Upp med händerna. Skakar ur byxorna. Och hit med händerna. Oj, usch. Kom nu, Max. Nu ser du mycket bättre ut. Då ska vi se. Vad var det jag skulle göra? Ja, just det. Jag tänkte ställa ut den här brickan så vi är redo för mormors smaskiga överraskning. Kom nu, Max. Och försök att hålla dig ren den här gången. Det har vi det. Blev det inte jättefint, Max? Lerkaka! Jag sa ju det, Max. Vi har inte tid att baka lerkaka. Oj! Jag glömde hela vatten i vattenglasen. Mormor älskar vatten. Visste du att vi helst ska dricka 8 vattenglas om dagen, Max? Vatten är väldigt bra för dig.
Oj, jag fyller upp den igen om mormor skulle vilja ha ytterligare ett glas vatten. Och kom ihåg, ditt jobb nu är att hålla dig ren. Okej, Max? Tack! Lerkaka! Sådär, nu kan mormor dricka hur mycket vatten hon vill. Max, drack du verkligen upp 3 hela glas vatten? Lerkaka! Vad har du gjort nu? På dig. Jag tyckte att du skulle hålla dig ren. Okej, Max. En gång till. Jag bara hoppas att vi hinner snygga till dig innan mormor kommer hit. Du kan inte se ut så här när hon kommer med sin smaskiga överraskning. Nej. Titta på mig. Jag ser värre ut än vad du gör. Vad är det för skräckligt? Kom igen, Max. Om vi skyndar oss så kanske vi hinner stänga till oss innan mormor kommer. Kom nu! Tju! Max! Ruby! För sent. Hej, mormor. Jag ser att ni är redo för min smaskiga överraskning. Är redo? Är kladdiga, menar du? Ja, det blir perfekt. Mormor! Den här lilla överraskningen kan bli lite kladdig, så därför är det bra att ha kläder på sig som redan är lite smutsiga. På riktigt? Vad är det för något? Det är min dubbla lagers chokladpaj. Eller som jag brukar kalla det... Lerkaka! Ruby Safari. Jag hoppas Louise kommer hit snart. Leksaker! Ledsen, Max. Jag kan inte leka med dig just nu. För Louise kommer hit vid... Det måste vara hon. Hej, kaninskatt Ruby. Är det en nödsituation? Hej, kaninskatt Louise. Titta på det här. Vår kaninskattsklippbok. Kaninskattsledaren kommer älska den. Inte när man ser den sista sidan. Det är en bakgårdssafarisida. Du ska ju ta en bild på en speciell varelse som vi hittar där. Nej, det glömde vi. Gör vi inte klart den här så får vi inte våra klippboksmärken. Och kaninskattsledaren kommer för att hämta vår klippbok idag. Kom nu, Louise. Vi sätter på oss våra safarisaker. Leksaker! I kaninscoutsboken så står det att det första man gör på en safari är att kolla in sin omgivning med kikare. Jag har kikaren! Jag ser gården, ett träd och... Leksaker! Max! Louise och jag har väldigt viktiga kaninskapssaker för oss. Vi är på safari på jakt efter en exotisk varelse. Vet du vad det betyder, Max? Det betyder ett djur, en insekt eller fågel som är väldigt speciell. Något som du nästan aldrig ser. Vi måste ta en bild på den till vår klippbok. Leksak! Din lilla gulliga plastalligator är väldigt speciell. Men vi letar efter en riktig varelse, inte en leksak. Leksak! Jag ser inget speciellt, Ruby. Vad står det i handboken? Det står... Leta efter tecken på att en varelse varit i närheten, som färska fotspår på marken. Titta! Jag ser några spår. Jag undrar var de kommer ifrån. Det ser ut som från någon form av fågel. Hörde du det där? Jag är beredd med kameran. Här kommer en, Ruby. Redo?
Redo. Guten Tagen. Bonjour. Guten Tagen. Kalimeda. Squawk. Buenos dias. Guten Tagen. Leksak! Den flerspråkiga papegoja är en speciell leksak. Men vi behöver en bild på en riktig exotisk varelse till vår klippbok. Tack, Max! Leksaker! Märkvärdigt än, Ruby. Är du säker? Jag ser ingenting. Förutom en gigantisk blå tarantella! Fort, ta bild, Ruby! Vår uniformer! Det här luktar som gelébollar. Det känns som att den här tarantellan är gjord av gummi. Max! Leksak! Max, skulle en riktig exotisk varelse komma hit så skulle du bara skrämma bort den med din gelébollsprutande spindel. Vi behöver verkligen den här bilden för att få våra märken, okej? Okay? Tack, Max! Den söta nektarn från solrosor drar till sig många intressanta arter av fåglar och insekter. Titta, Ruby! Det är något i blomrabatten! Och de är på väg hitåt. Gör dig redo, Ruby! Åh! Småkryp! Vänta ett tag! Vad är det här för småkryp? Max, uppridbar småkryp! Okej, Max. Nu kan du komma ut. Leksak! Hörru, Max. Vi kan inte leka med dig just nu. Vi måste ta en bild på ett riktigt exotiskt djur för att få klart vår bok. Så att vi kan få våra klippboksmärken. Och tiden rinner iväg. Kaninskattledaren kommer hit när som helst. Många speciella arter har färgglada mönster. Så håll ett öga öppet efter ljusa färger. Där borta, Ruby! Jag såg något färgglatt borta vid buskarna! Jag ser det! Det är knallrött! Men vad kan det vara? Kanske en rödhake? Eller kanske en hackspett? Gör dig redo med kameran, Ruby! Redo? Redo! Leksak! Åh, Max! Det är en kolibri! Åh, det här var speciellt! Man ser inte en kolibri varje dag. Det var väldigt smart av er att använda den röda leksaken för att locka dit den. Röda leksaken. Kolibrier lockas alltid till röda saker. Här är era klippboksmärken. Kaninscout Ruby och Kaninscout Louise. Ni har verkligen förtjänat dem. Hörde du det, Louise? Max röda gummielefant lockar till sig vår kolibri. Menar du? Japp, vi fick våra klippboksmärken tack vare Max. Leksak! Max lerbad. Kokosflan. Flaniga kokosar. Apelsinjuice med fruktkött. Kommer alldeles strax. Juice med fruktkött. Mintablad. Mintigt. Blanda ihop det och vad får du? Ett somrigt sommarsnack.
Nej. En magisk dryck. Varmare. En ny variant från Rubys egna kosmetikmärke. Helt naturligt och hemmagjort. Ja, jag kallar den apelsin- och kokosnötssplash. Vi lägger den bredvid vår gurkansiktsmask och vår mosade avokadoskrubb. Sådär. Nu är det bara en sak till vi behöver. Vad då för något, Ruby? En kund att testa det på. Max! Max? Du ser ut att behöva en Rubys alldeles egna skönhetsbehandling. Lera! Jag tror vi börjar med att behandla den här kunden med en härlig avokadoskrubb. Den kommer öppna dina porer. Vad sägs om lite gurkskivor också? De är bra mot rynkor under ögonen. Vi gör vilket! Slapp av, Max. Glöm inte apelsin- och kokosnötssplashen. Lera! Vad sägs om en liten jordgubbsmanikyr medan du väntar? Kostar inget extra. Får jag mosa jordgubbarna? Okej. Du måste mosa dem riktigt ordentligt. Inga problem. Jag är en riktigt bra mosare. Glöm inte den här. Jag lovar. Kolla in det här. Det där ser ju riktigt bra ut. Jag håller med, Ruby. Redo för din jordgubbsmanikyr här. Men var är vår kund? Lera! Jag är en robot. Du behöver en helkroppsrengöring. Nu när du är helt ren kan du få din lotionbehandling. Men vi måste göra den först. Vad brukar du ha i din speciella egna lotion, Ruby? Bananer, för de är fyllda med godhet. Och persikor, för de har mjukt, luddigt och rynkfritt skinn. Låter perfekt! Bara de bästa ingredienserna finns i Rubys egna hudvårdsprodukter. Kanske kan du mosa dem, Louise. Du är ju en bra mosare. Tackar, Ruby. Förr i tiden så badade drottning Kleopatra i mjölk för att hålla hennes hud silkeslen. Åh, drottningar är så vackra. Vi lägger till lite mjölk. Okej, då mixar vi ihop allt gjort. Vår himmelska nya persikobananlotion kommer göra riktig succé. Banansuccé! Är du redo för att prova lite mjölk i banan- och persikolotion, Max? Väntar du ett samtal från drottningen av Egypten? Jag tror inte det. Det måste vara en till kund. Håll den här, Max. Hallå? Är det här Rubys skönhetssalong? Mormor! Jag menar, ja, det är det. Detta är Ruby. Vad kan vi göra för dig? Jag skulle vilja boka en tid för Rubys egna och speciella skönhetsbehandlingar. Jag har hört så mycket gott om dem. Har ni tid för mig?
Men självklart! Vi har bara en annan kund för tillfället. Och vi har massor med egentillverkade skönhetsprodukter för flera kunder att njuta. Vi måste göra oss redo. Mormor kommer när som helst. Okej, Max. Vi har en till. Oh! Vad hände? Nej! Max har dopp alltihop. Hallå? Jag är här för min behandling. Jag är ledsen, mormor, men du kan inte få en behandling. Kan jag inte? Nej, vi hade en helt naturlig avokadoskrubb och apelsin- och kokosplash och jordgubbsmanikyr och bananpersikolotion. Men nu är allt slut. Ja, allt är ju inte helt slut. Ni har ju den där helt naturliga behandlingen som ni ger Max ut i trädgården. Va? Vilken helt naturliga behandling? Max! Han är ju helt lerig. Så sant! Och det finns inget bättre för din hus hälsa än helt naturlig lera! Max försvunna ödla. Grenar, löv, en sten och sand. Nej, är du Max? Vi behöver den där stenen till det nya hemmet åt kaninscouternas kameleont. Vet du vad en kameleont är, Max? Det får du reda på alldeles strax. Oh, det är Louise! Hej, kaninskatt Louise. Hej, kaninskatt Ruby. Och hej, Max. Tog du med honom? Ja, han är i lådan. Jag kan inte fatta att kaninskattledaren låter oss bygga ett nytt hem åt vår lilla kameleont. Jag vet. Det är ett väldigt stort ansvar. Vill du se honom, Max? Titta närmare, Max. Max. En kameleont är en typ av ödla. Ser du att han är i samma färg som lådan? Titta vad som händer när han ställer sig på ett löv. Här får du lilla kameleonten. Du gillar att ligga på löv, eller hur? Titta noga nu, Max. Ödla! Ser du, Max? Kameleonten ändrar färg beroende på vad han står på. Det är så han gömmer sig från sina fiender. Ledsen, Max. Vi måste ha kvar kameleonten i lådan tills hans nya hem är färdigt. Hör du allt vi behöver, kaninskatt Ruby? Ja, kaninskatt Louise. Kameleonten gillar att sola sig på varma stenar. Och de gillar att gömma sig bland grenar. Och de gillar att svalka sig på gröna löv. Så vi lägger alltihop i hans terrarium. Men först så lägger vi sanden i botten. Det kommer påminna kameleonten om hans hem. Det var verkligen snällt, Ruby. Nu ska vi ta bort lite sand för att få ner en skål med vatten. Bra tänkt! Ödla! Du kan titta på kameleonten tills terrariet är klart. Okej, Max? Det är verkligen realistiskt med sanden där i botten. Visst är det? Och när vi har lagt ner allt det andra så kommer det vara precis som hemma. Det här är så spännande! Ödla! Häller vi vatten i skålen. Det kommer bli som hans alldeles egna damm. Han kommer älska sitt nya hem, Ruby. Jag hoppas det. Det blir perfekt med sanden och vattenskålen.
Nu är det dags att ställa ner stenen. Min sten är borta! Hur kan det vara borta? Stenar kan inte gå. Max, vi behöver den där stenen till terrariet. Adla! Ja, Max. Stenen är till kameleonten. När terrariet är klart så kan du komma och titta hur mycket du vill. Adla! Ska den dit, Ruby? Mer till vänster. På så sätt så kan han ta sig ett dopp och sen sola sig lite på stenen. Vilken lilla kameleont! Ja, det där blir mycket bättre. Det ser så naturligt ut. Okej, och nu är det dags att lägga ner grenarna. Var tog de vägen? Åh, Max! Max, har du lånat våra grenar? Adla! Ja, Max. Kameleonten gillar grenar. Och därför ska de ligga i hans nya hem. Vi måste hinna klart innan kaninscoutledaren kommer hit. Så vi behöver våra grenar tillbaka, Max. Adla! Vi kan ju ställa upp några grenar i sanden. Och då kommer de se ut som... träd! Perfekt! När vi är klara så kommer kameleonten ha en egen liten skog. Vår lilla kameleont kommer få så många äventyr i sitt nya hem. Vi måste bara lägga ner löven så är det hem, ljuva hem. Jag hämtar dem. Åh nej! Titta på locket. Hoppas bruntekameleonten har rymt. Åh nej! Den har rymt. Vi måste hitta den. Kom, se lilla kameleonten. Kom, se kameleonten. Kom hit till ditt hem. Var kan du tagit vägen? Max. Adla! Ja, Max. Vi letar efter kameleonten. Han har rymt. Är du snäll och lägger löven i terrariet så att de ligger där när vi har hittat honom? Tack, Max. Kaninscoutledaren! Men hej, kaninscout Ruby och kaninscout Louise. Hej, kaninscoutledaren. Men, ni har ju gjort ett jättebra jobb med det där terrariet. Det är snart klart, men... Och jag ser att vår lilla kameleont är riktigt lycklig i den. Är han? Ja, precis där, på löven. Han gjorde sig grön såklart, så det är svårt att se honom. Där är han!